Jag har inget liv, så nu tänkte jag visa en outfit. Outfit då. Ja, den består av en röd Adidas tröja från Stadium. Ett vitt linne och ett par svarta från Gina. Grå strumpor. Mitt hår idag och mitt ansikte ser ut så här. Jag har ju klippt mig för ett tag sedan, så mitt hår är bara fel, så jag försöker bara låta det vara så här. Jag har lite volym så här i håret eftersom jag har krusat det under håret så här. Ja. Hoppas ni blev nöjda. Så hörs senare. Hej då!